Ali Faraj här för FCR. FCR 20, andra matchen för kvällen. Det var Williams värld som stod för andra vinsten ikväll. William, din prestation, hur känner du för den? Alltså jag är jättenöjd med personen. Jag vann, det är det viktigaste, absolut. Visst, jag hade kunnat göra mycket mer, men det var en lurig match. Jag söker alltid avslut. Jag kommer från 4 raka TK-vinster liksom i rond 2. Jag söker alltid avslut. Randy var duktig, men det jag tar med mig är att jag lyckades stänga av hans game fullkomligt. Mm. Jag menar, han är en jätteduktig meriterad fighter, liksom varit i toppen i Sverige så många år. Slagit main event fighters här, slagit Daniel, Alexander Löv, allihopa. Men jag stängde av hans game fullkomligt. Han kom ingenstans. Det gjorde du sannoliken, och jag vet att du uttryckte själv att du var inte superstolt över din egen prestation. För du har uppenbarligen höga förväntningar på dig själv. Och du har ju också gjort att de som kollar på dina matcher har de förväntningarna av dig. Ja. Så vad känner du att du hade kunnat göra annorlunda i den här matchen? Jag skulle kommit loss lite mer, posta lite mer, kunna ground and pound. Och hade, då hade jag slått ut honom. Det kan jag säga, det hade jag gjort. Inget snack. Hade jag kommit loss lite med mina händer, kunnat panga lite. För varje gång jag träffade, jag såg ju hans energi bara sjönk och sjönk och sjönk och sjönk. Men all respekt till honom, riktigt gamefighter. Svinstark, kan jag säga. Alltså, du sa ju också det, just dels är han stark. Han är fruktansvärt rutinerad och erfaren. Han har ju fightats med allihopa, som många som fightas ikväll. Och många som är i arenan ikväll. Och du är på ett sätt är du den nya generationen inom situationstecken. Ja. Så hur kändes det? Är det en typ en fjärde i hatten för dig att prestera så mot honom? Ja, såklart. Alltså, jag tror aldrig han har blivit så här dominerad någonsin. Inte en enda match. Men jag dominerade. Jag vann överlägset runda 1, 2, 3. Jag stängde av det fullkomligt. Så det tar jag med mig jättebra. Men jag söker alltid efter ett avslut. Alltid, alltid, alltid. Och alltså, om jag inte fick det nu, det är en jättestor publik, hela Västerås här liksom, jag hade hoppats kunna prestera ännu hårdare och kunna liksom panga honom ännu hårdare. Men så är det. Ja, sannoliken. Men nu är det så att du har också, du är fortfarande obesegrad. Yes. Och det är ju någonting att ta med sig, tänker jag. Du uttryckte också att du har ambitionen att kliva över till proffs det här året. Har du några fler detaljer som du kan dela med kring det? Inte just nu. 2024 proffs blir det. 2024 proffs blir det. Så är det. Och om du fick välja, var i landet skulle du fightas i så fall? Det spelar ingen roll, det handlar om lite timing. Det är det det handlar om. Timingen, och vad är det som avgör timingen? Är det privata livet? Det är lite, lite grejer som ska fixas lite och sådana saker. Sen är det snack med mina coacher, Linus och Johan. Vi ska sätta oss ner och bygga upp en plan för sommaren och i hösten. Så sen jävla, bam! Alltså, en sak som du utmärks med är just att du tävlar på amatörscenen, men du är fruktansvärt professionell. Och jag tycker det sticker ut för en fighter som dig att du har definitivt gett dig själv bästa förutsättningarna för att ta klivet till proffs. Är du beredd att hålla med om det? Eller, och vad kan du i så fall göra annorlunda för att bli ännu proffsigare? Ja, ja, tack. Tack så mycket för den elogen. Ja, jag hoppas, jag vill alltid föra mig väldigt professionell. Jag vill alltid vara så bra som möjligt för publiken, arrangörerna, nu FCR, Jörgen här, allihopa. Jag tackar jättemycket för den hjälpen och den supporten jag fått från allihopa. Tack Wolf, alla. Tack mina coacher, Växjö Titans, familjen, pappa, min flickvän, alltihop. Det är alla vi som hjälps åt för att ta mig hit. Det är inte bara jag. Det är definitivt någonting som också utmärker sig i dina postfight-tal. Du är väldigt noga med att tacka allihopa. Du är väldigt tacksam för den hjälpen du får, för uppenbarligen. Så det är en utmaning att leva med en elitidrottare. Och det är en utmaning att handskas med en elitidrottare som har sina behov och sina särskilda liksom, sina satsningar och hela den biten. Så... Ja, absolut. Det är så jag jobbar heltid. Liksom jag går upp vid 5 på morgonen, tränar innan jobbet, jobbar en hel dag, kommer hem, vila, tränar igen. Liksom det är jättetufft. Alltså. Det är skit. Påfrestande, men jag lyckas få det att fungera. Många av de andra, de jobbar ju inte heltid. De kanske bor hemma med mamma och pappa. Jag har ett fullt liv vid sidan av. Så det är utmanande, men jag gillar det. Jag gillar att liksom pressa på de, alla som stöttar mig. De på jobbet stöttar mig, och ser mig varje dag. Liksom. Allihopa. Tack så mycket. Jag tackar all media som har hjälpt mig, liksom pushat mig. Och jag är för evigt tacksam för allt. Underbart. Och så, alltså, avslutningsvis, 2 heltidsjobb och du kommer ta klivet till proffs. Förmodligen så kommer nivån stiga ännu mer tills dess. Exakt. Några avslutande ord så här. Tack så mycket allihopa. Tack Västerås. Tack min familj, mina coacher, allihopa. Verkligen. Tack allihopa. Toppen. Ja, absolut. Ali Faraj här för FCR med William Svärd. Stort grattis. Tack.